Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom mycket viktiga och detaljrika uppgifter från en amerikansk-svensk journalist, John P. Andersson, som bland annat studerat mordet på John F. Kennedy 1963 i 11 år och menar att mordet på Olof Palme har Sia skrivit rakt över sig. John var en av dem som grävde fram uppgifterna från Chip Tatum och hörde av sig till flera svenska journalister för att be dem lyfta dessa viktiga uppgifter. Till hans stora förvåning var ingen intresserad och den enda som visade intresse var den svenska journalisten Anders Leopold, som hade många besökare på sin webbsida, men inte heller det ledde till att någon var intresserad av att den amerikanske vicepresidenten vid tiden för händelsen hade beställt mordet som utfördes av sydafrikanska yrkesmördare. Är det inte märkligt hur lite det svenska klägget i MS Media var av detta spår? Eller är det mer uppenbart att istället avslöjar hur mörkläggande de varit insyltade i denna härva redan från början? Vi redogörde också för den rapporten som sammanställdes efter Palmes död, som handlade om svensk vapenexport, som inte alls stämde med uppgifter om att Iran lagt en order på $85 miljoner för svenska vapen. En rapport som omfattade hela den svenska socialdemokratiska politiska eliten. I denna del kommer vi fortsätta att gräva i viktiga personers uppgifter, men vi kommer att byta spår lite för en stund. Detta för att mycket mer ingående, i folkbildningens tecken, kunna få fler att förstå hur mörkläggningen gått till. Nu när vi har mycket konkret och saklig information att utgå ifrån, så går det mycket enkelt att förstå hur mörkläggarna har agerat under alla år. Hur vi konstaterar mörkläggande mönster och paralleller till andra händelser. Vi kommer såklart att lista några mycket konkreta exempel. Som vi många gånger förut har varit inne på, är det en stor och omfattande mörkläggning som har pågått i 39 år och som fortfarande pågår i de flesta forum som handlar om Palmemordet. Det var inte länge sedan en så kallad opartisk journalist stod i tv och uppläxande och härskartekniskt anklagade nyfikna för att tänka fel när vi inte längre skulle gräva i Palmemordet, trots att det fanns en entusiastisk person som ansåg att privatspanarna hade mycket intressant att komma med. När jag då vid något tillfälle lyssnar på ett poddavsnitt från den mörkläggande podden, som så många gånger förut, bara läser in färdiga skrifter som de gärna vill lyfta fram som informationssvindleri, är det precis det som triggar mig att gräva vidare i. Ni minns väl att det ofta är den typen av ord man ska lyssna efter för att intressera sig för. I detta fall, speciellt som det intressanta Iran/Irakspåret ska läsas in av någon kvinna, som uppenbart, med tanke på de små felaktigheterna i uppläsningen, egentligen inte har en enda aning om vad hon läser upp, bara blir ännu en i raden av nyttiga idioter. Det framkommer såklart att bakom manus står Johan Lundqvist, eller Jean Esposito, eller MOP-spanaren,
som varit delaktig och drivande i mörkläggningen under så många år. Så när MOP-spanaren lyfter fram information så är det för att förminska det relevanta och lyfta fram det irrelevanta. I just detta fall handlar det om den före detta CIA-kopplade personen William Herman, eller William H, eller Bill, som han omnämns i flera texter. Det gäller också Williams kollegor, som alla tre stämplas med epitetet informationssvindlare. Något som podden trycker hårt på i flera avsnitt. Nu använder podden belägg som både ska komma från journalisten Anders Leopold, men även från granskningskommissionens uppgifter. Och jag menar verkligen eftersom jag har så svårt att få ihop Leopolds övriga resonemang med att dissa dessa uppgifter så hårt, så är jag mycket skeptisk till att det verkligen är Anders Leopold som har gått så hårt åt William H. För mig liknar detta det jag tidigare lyft fram om Sven Aner, att jag ser det helt osannolikt att han skulle ha backat från polis AA på grund av att finskornas resa på Finlandsbåten skulle ha hänt vid en annan tidpunkt. Jag köper inte det och gissar att Leopolds uppgifter om William H skulle kunna handla om något liknande. Min poäng är inte att förstå när, hur och av vem informationen har kommit ifrån. Poängen är att kritiskt granska informationen i sig, men också vilka som dömer den som informationssvindleri. Och även om det faktiskt är Anders Leopold som kommer till alla dessa slutsatser, så kan man mycket lätt konstatera att han bygger alla sina uppgifter på vad granskningskommissionen stämplar personerna som. För er som följt denna kanal så vet ni att kommissionerna bara var ett spel för gallerierna i att lugna befolkningen. Det handlade då som allt annat sedan dess att bara förminska och idiotförklara det viktiga och relevanta. Samtidigt som det handlade om att lyfta fram det irrelevanta. Så även om nu Anders stämt in i svindleristämplingen själv, så förstår man att hans grund, eller källa, är en mörkläggande kommission. Alltså finns det även då stora chanser för att det i alla fall är intressanta uppgifter. Hoppas ni förstår tankesättet och hur man utreder detaljer för att fler ska kunna analysera och tolka innehåll och uppgifter på ett mer konstruktivt sätt. Det handlar om att förstå bakomliggande motivbilder. För att alla ska förstå vad jag menar och ta ett mycket konkret exempel. Vi kan ju bara för ordningens skull ta upp formuleringen om Sydafrika, Boris Ersson och Rian Stander som GRK använde som belägg för det. Det detaljerade tips som lämnades av Svenska Dagbladets journalister inför tidningens publicering den 27 maj 1987, Svenska Dagbladets scenario, har av dokumentationen att döma endast föranlett sporadiska åtgärder innan Sydafrikaspåret blev aktuellt hösten 1996. Hanteringen av uppgifterna från Boris föranleder inga synpunkter från vår sida. De aktualiserades ju först 1994 och följdes därefter upp så gott det gick, med tanke på att källan fram till september 1996 var helt anonym för PU. Såväl Hans Ölvebro som Jan Danielsson har med emfas uppgivit att de kommit att betrakta uppgiftslämnaren Rian S som en så kallad informationssvindlare. Vi ser ingen anledning att ifrågasätta den bedömningen. För er som följt kanalen, förstår vad som ligger bakom mordet, så förstår ni hur granskningskommissionen nu arbetar. Det handlar om att knyta ett epitet till de personer som de vill gömma undan och undergräva all trovärdighet. Detta förminskande stämplingsmönster kan man alltså använda till sin fördel utredningsmässigt. Det här är viktigt. Söker man då i granskningskommissionens rapport efter ordet informationssvindleri, så är det förutom då en IVAN, som det mesta handlar om Sydafrika, Iran, CIA och allt det som är viktigt och relevant runt mordet. Lustigt nog är inte ens IVAN en informationssvindlare, eftersom han ändå kommer med viss viktig och korrekt information. Vi läser vad de skriver om IVAN. Enligt Roland S var IVAN inte någon renodlad informationssvindlare, eftersom han ibland lämnat värdefulla uppgifter. Det är alltså en polis i en mörkläggande Palmeskenutredning som bedömer IVAN som inte riktigt var en informationssvindlare. Som vi tagit upp tidigare, att IVAN ens pratar om en Magnum som skulle vara inblandad i mordet på Palme diskvalificerar honom helt från ekvationen. Det var som vi redan gått igenom inte det vapnet som användes.
Så den enda personen som först stämplades som informationssvindlare får nu en förmildrande nyansering eftersom uppgifter ibland varit värdefulla. Nu ska alltså den utdömda Ivan göras rumsren ändå för att lyfta fram irrelevant information. Ser inte ni också det uppenbara mönstret i formuleringarna? Vi läser lite mer i rapporten. Väg då innehållet i uppgifter från Ivan mot andra uppgifter från så kallade informationssvindlare. Tips från informationssvindlare. Ett sent tips i detta avsnitt gäller en uppgiftslämnare, B, som påstod sig vara syssling till Lisbeth Palme. Det inkom till PU i mitten av februari 1992. B berättade att han under 1985 befunnit sig i ekonomiskt trångmål och han hade därför tillskrivit Olof Palme. I slutet av 1985 hade han besökt Olof Palme på dennes tjänsterum. Vid besöket hade krigsmaterielinspektören Carl Fredrik Algernon också närvarat. Algernon och Palme hade varit inbegripna i en diskussion och vid ett tillfälle hade Algernon yttrat Winberg håller tyst. På detta hade Palme svarat att detta måste skötas snyggt eller liknande. Vid tillfället hade B erhållit 500 kronor av Palme. Härefter kontrollerades B:s eventuella släktskap med Lisbeth Palme. Det visade sig då att B:s uppgifter om att han var syssling till Lisbeth Palme stämde. I slutet av februari 1992 publicerade tidningen Expressen en intervju med B. Den påstod då att Olof Palme en månad före mordet sagt till honom att han mordhotats av en polis och att anledningen till att han ofta inte hade livvakter var att han helt enkelt inte litade på poliskåren. Jag påstår inte att detta tips är korrekt eller att uppgiftslämnaren är trovärdig. Men detaljerna i tipset är så pass relevanta att de måste vägas in i sammanhanget. Uppgifterna rör nämligen Algernon, Winberg hos Bofors, uppenbarligen vapenexport, skötas snyggt. Att Algernon varit hos Palme i slutet av 1985. Informationssvindlaren hade sedan uppgivit att Palme hotats av en polis en månad innan mordet. Kan det här vara intressanta detaljer att faktiskt väga in i sammanhanget? Eller ska vi bara vifta bort det för att granskningskommissionen tycker det? Är denna polis möjligtvis Craig Williamson? Har avsaknad av livvakter något med ett planerat möte med Theo att göra? Eller är den senare artikeln ett försök att släta över uppgifterna för att peka på svenska polisers inblandning? Kan i alla fall se skillnaden i hur man måste gå in på själva uppgifterna och väga och värdera dessa, utan skygglappar över vad mörkläggande poliser och en granskningskommission vill att du ska tycka. Ser inte parallellerna med hur massinvandringskritiker ska bli stämplade som rasister, de privatspanare som inte köper de officiella sanningarna runt Palmemordet som konspirationsteoretiker. Vi plockar några andra uppgifter som ska döma ut en person. Beträffande de enskilda uppslagen är följande värt att notera. Uppslaget om professor Robert H. talar för sig självt. Robert H. måste rimligen betraktas som en informationssvindlare och har i denna egenskap fått uppta ett alltför stort utrymme. PU hade på ett ganska tidigt stadium kunnat avföra hans uppgifter. Istället har man fört långa samtal med honom och därmed belastat utredningen. I detta fall, liksom beträffande andra informationssvindlare, efterlyser vi från polisens sida mer professionell bedömning angående uppgiftslämnarens informationskapacitet, tillförlitlighet och trovärdighet. Här går alltså kommissionen till och med till attack mot Palmeskenutredningen för att ens ha arbetat med hans uppgifter. För övrigt en kollega till William H. som vi kommer till framöver. Vidare kan det verkligen inte bli tydligare. Det är till och med under rubriken Vapenhandel Bofors som nästa informationssvindlare ska utses och stämplas. Vi läser Vapenhandel Bofors. Avsnittet har av dokumentationen att döma till och från varit föremål för utredningsåtgärder sedan slutet av 1987, dock med vissa förtätningar 1988 och 1992. Utredningen har huvudsakligen bedrivits reaktivt,
även om vissa åtgärder främst under 1992 tillkom på eget initiativ. Någon mera konkret information som knyter an till mordet på Olof Palme finns inte i materialet. Efter PUs utredning 1992 har förekommande ingångsuppgifter utretts så långt möjligt. Detta innebär dock inte att motivbilden kring Bofors vapenaffärer kan anses tillfredsställande utredd. Se vidare nedan. Avsnittets dokumentation är svårtillgänglig. Svårtillgängligheten synes sammanhänga med att det inte tagits något samlat grepp om avsnittet. Motivbilden består av 2 huvuddelar, Indienaffären och uppgifterna om vapenexport till Iran. Därutöver finns ett antal mindre framträdande uppslag. Materialet hade med fördel kunnat delas in på motsvarande sätt. Det finns förutom den korta sammanställning som upprättades under våren 1990 inte heller någon av PU upprättad sammanställning eller analys av avsnittet eller delar av det. Däremot finns flera utmärkta sammanställningar och analyser om själva Boforsutredningen registrerade, men dessa anknyter alltså inte till mordutredningen. Uppslaget om Carl L talar för sig självt. Carl L, som från början lämnat ett tips som kunnat härledas till Finland, har allt eftersom tiden gått kommit med nya uppgifter och torde få betraktas som en informationssvindlare. Han har under åren 1990-93 fått ta ett ganska stort utrymme då han vid cirka 10 tillfällen lämnat uppgifter vid personliga kontakter med PU. Nu ska en Carl L bli föremål för stämplingshanteringen. Själva utredningen kring Bofors och vapenaffärer anser kommissionen redan är utrett. Speciellt motivbilden. Det ska till stor del bara handla om Indien och i annat fall finns det bara smådelar och ingen verklig analys av spåret. På riktigt. Med Arnolds uppgifter finns det hur mycket som helst att utreda som hände månaden innan Palme blev avrättad framför ögonen på sin egen hustru. Ser ni inte hur genomskinligt hela resonemanget blir? Därför kan det inte heller bli tydligare, som vi tagit upp tidigare när privatspanare blir smetade med konspirationsteorier, som i fallet med Erik Åsards bok och den efterföljande uppläxningen i statstelevisionen. Eller under nyligen genomförd bokmässa när Uppdrag granskningsrepresentant från statstelevisionen skulle GMP smeta privatspanare som ensamma, sjuka, verklighetsfrånvända personer. Allt till tonerna av medhåll från en släkting till Lars Krantz som hänger ut sitt eget kött och blod för att även hon parasitera på Palmemordet. Jag hoppas verkligen att ni känner igen hela detta mönster i när vi nu läser upp vad granskningskommissionen har att säga om just dessa informationssvindlare. Det ena gäller förekomsten av det som i utredningssammanhang kallas informationssvindlare eller liknande. Med det menas personer som av ett eller annat skäl vänder sig till utredningar av detta slag med intressant information, som i själva verket är ovederhäftig. I den här gruppen finns psykiskt instabila personer och mytomaner eller andra som bara söker uppmärksamhet, men också människor som vill erhålla fördelar av något slag i utbyte mot sin ovederhäftiga information. Det kan gälla pengar, uppehållstillstånd och annat. Den som studerar ett utredningsmaterial av ett slag som föreligger i PU slås av mängden i denna mening otillförlitliga uppgiftslämnare. De misstänkta informationssvindlarna är så många att de utgör ett praktiskt problem i utredningen. Samtidigt som det är uppenbart att det finns många uppgiftslämnare i denna kategori är det emellertid förenat med rätt stora svårigheter att i det enskilda fallet med säkerhet peka ut en person som informationssvindlare. Det kan också te sig oetiskt att stämpla till exempel den som på grund av psykiska problem förser utredningen med felaktiga uppgifter med ett så förklenande epitet, som däremot kan passa bra på en uppenbar svindlare som Kjella Peter i PKK-avsnittet. Mellan dessa ytterligheter finns förstås utrymme för flera slags informationssvindlare. Med dessa reservationer kan det dock med fog hävdas att merparten av uppgiftslämnarna i gruppen Ivan och William H, se avsnittet, Robert H, Mellanöstern, Mr A, Iran/Irak, Carl L, Bofors, samt W och Rian S, Sydafrika, i större eller mindre stor grad torde vara att betrakta som informationssvindlare. Flertalet av dessa, liksom andra uppgiftslämnare som kan misstänkas höra till samma kategori.
kan inte se det uppenbara mörkläggande mönstret. Alla delar som har med vapenhandel, Mellanöster, Iran, CIA ska stämplas. Alla uppgiftslämnare ska nu förminskas. Det ska nu handla om psykiska problem, mytomaner, bekräftelsesökande personer som förser utredningen med felaktiga uppgifter. Det är helt enkelt här. Man ska börja titta och leta efter motivet bakom mordet på Palme. Det är det här som podden sitter och högläser ur, för att ytterligare sprida det mörkläggande och hemsnickrade narrativet. Det stora problemet för kommissionen är nämligen som vanligt de bakomliggande motivbilderna. Det är aldrig någon som har krävt pengar för uppgifterna. Flera av dessa personer har råkat mycket illa ut för att de lämnat uppgifter. Precis av de organisationer som till och med ligger bakom mordet och mörkläggningen. Är det då inte svårt att förstå att dessa personer är visselblåsare och inte informationssvindlare? Det är bara att ta Rian Stander som mallen för hur utsatt han var när han och Dirk Coetz valde att byta sida från den sydafrikanska regimen och arbeta mot dem. Hur Dirk fick en brevbomb skickad till sig som tyvärr dödade hans advokat istället, framför hans egen familj. Poängen med hela detta engagemanget i att lyfta fram mörkläggningen gör att ni förhoppningsvis är mycket mer objektiva i att försöka ta till er av informationen som dessa personer kommer med, vilket är precis det vi kommer att fortsätta med när vi djupdyker i William Hermans uppgifter. Kom ihåg. Bilda er en egen uppfattning om vad ni tror på. Inte vad andra ska säga, hur ni ska tycka eller tro. Äg ordet konspirationsteoretiker om ni blir stämplade med det. För ni kommer att få många rätt framöver och då kommer de som stämplat stå med byxorna nere. Det som nu händer i USA är bara början på den nedmontering av den sjukligt förhärskande djupa staten som alldeles för länge har förpestat hela världen. Men innan vi gräver ner oss i detaljerna i William Hermans uppgifter och hur granskningskommissionen förminskar, förvanskar och slätar över viktiga och konkreta uppgifter. Ett bra exempel är det som vi tidigare tog upp om telegramspåret. Ni vet när någon skickade ett meddelande till en person nära vicepresidenten Bush bara dagar innan mordet om att det svenska trädet ska falla. Läser man granskningskommissionen så får man inte med uppgiften om att det skulle ha varit Bush som var nämnd i själva meddelandet. Det hade ju enligt journalisten Barbara Honegger försvunnit, som vi tog upp i ett tidigare avsnitt. Problemet för granskningskommissionen är att de hänvisar till just Barbaras bok, Oktober surprise, om Iran och fångutväxlingsaffären. Faktiskt inte bara en gång, utan 2 i rapporten. Läser man kommissionens rapport så får man inte med uppgiften om att det skulle ha varit Bush som var nämnd i själva meddelandet. Då är det väldigt avslöjande att kommissionen inte vill ta upp vad som faktiskt står i den boken. Därför läser vi i källan i själva boken om The Swedish Connection. The Swedish Connection. In November 1987, 60 Minutes reported that the February 28, 1986 assassination of Swedish Prime Minister Olof Palme and the January 15, 1987 suicide of Swedish Material Inspector Rear Admiral Carl Algernon may have been directly linked to their involvement in sales of anti-aircraft missiles to Iran. Before his sudden death, Palme had reportedly decided to delay delivery on 200 RBS-70 missiles, which had already been purchased by Iran, until after the upcoming 1986 elections, which greatly displeased the Iranians. The missiles were manufactured by the giant Bofors Weapons Company of Sweden. In December 1984, the Deputy Minister of Iran's Radical Revolutionary Guards, Hamid Nagashan, showed former CIA contract agent William Herman a contract between Iran and the Prime Minister's government for 10 batteries of the above-mentioned Bofors RBS-70 missiles made in Sweden, including spare parts. The contract, Herman recalls, called for the Bofors missiles to be delivered to Iran through South Korea. Herman also says that top officials of the Reagan-Bush administration, including CIA Director William Casey's, Cowboys,
had encouraged Prime Minister Palm to accept the RBS-70 deal with the radical Iranian Revolutionary Guards in November or December of 1984. According to the Danish magazine Press, Rear Admiral Carl Algernon, who committed suicide less than a year after Palm's assassination, had been deeply involved with the missile deal between Iran and Bofors, which was reportedly using false end-user certificates to deliver contraband arms to Iran. Algernon had also reportedly met with an agent of the parent firm of the company that manufactured the missiles just before his death, and only a few days before he was scheduled to testify in the matter. Swedish Justice Minister Anna-Greta Leijon authorized a private investigation in the spring of 1988 into charges by the former president of Iran, Abolhassan Bani Sadr, that in reaction to the delayed delivery of the Bofors missiles, Kurdish extremists had murdered Palm with Khomeini's blessings. Ironically, Palm had earlier expressed admiration for the new Iranian democracy and was an advocate of improved relations with the Khomeini regime. In February and March of 1980, he had also served on behalf of then Secretary General of the United Nations, Kurt Waldheim, as a mediator in the U.S.-Iran hostage crisis, without result. According to informant Y. Palm had also engineered another major arms deal in which Sweden's Volvo company would supply motors for speedboats, used by the Iranian Revolutionary Guards to harass tankers and escort ships in the Persian Gulf during the Iran-Iraq War. There have been a number of intriguing leads as to who might be responsible for the assassination of Olof Palme. At the time of this writing, however, no proof has been presented for any of them. Informant Y claims that Italian P2 leader Licio Gelli sent a telegram to an associate shortly before the Palme murder assuring him that the Swedish tree will be felled, and to tell our good friend George Bush. Danish press correspondent Agmid Vista also reports that shortly after Palme's death, an attorney for P2 member Stefano Della Chaie visited Della Chaie in Venezuela and was told by him that he knew who had killed Palme. In the meantime, with no firm evidence to go on, the official investigation into Palme's assassination has been marred by infighting and accusations of incompetence and cover-up. On December 14, 1988, Swedish police arrested its first suspect in the murder, a man with a long history of violent crime, named Carl Gustav Christer Pettersson. His links to Iran or P2, if any, have not been disclosed. Precis. Nu är det bara att hitta kopplingen mellan den helt oskyldigt utpekade syndabocken, blandmissbrukaren från Sollentuna och vapenaffärer med Iran, så är nog mordet löst från Palmeskenutredningens sida. Hoppas ni förstår galenskaperna. Till och med Barbara måste ju fatta att det bara är mörkläggning och omfattar en utpekad helt oskyldig syndabock. Barbara nämner för övrigt väldigt mycket uppgifter från William Herman i boken, så att han skulle vara informationssvindlare. Det finns det ingen som tror på, förutom en svensk granskningskommission som ska få dig att göra. För övrigt nämns även telegrammet en gång till i boken, även denna gång med Bush, på slutet. Även i kontexten, att det fanns djupare kopplingar mellan just Bush och Iran. Vi läser. According to Y. Shortly before the assassination of Swedish Prime Minister Olof Palme, Licio Gelli sent a message to former Republican National Committee advisor and alleged honorary P2 member Philip Guarino assuring him that the Swedish tree will be felled, and to tell our good friend Bush. 78 There are additional reports that suggest a possible link between George Bush and Licio Gelli's secret organization. An informant who called Playboy's offices in early 1988 while the magazine was putting together a story on the October surprise. 79 confirmed that there had been a pre-election meeting and agreement between the Reagan-Bush campaign and Iran, and that George Bush's code name for the secret Iran operation was White Rose. Granskningskommissionen har alltså medvetet och avsiktligt rensat bort den mycket viktiga och relevanta uppgiften att Bush var både beställare av avrättningen av vår statsminister och att det svenska trädet skulle fällas, var det beskedet han fick några dagar innan själva mordet. Jag hoppas att ingen längre går på svenska myndigheters och kommissioners arbete utan att verkligen syna varje uppgift för sig. Eller framförallt, verkligen tar in och förstår när någon uppläxande försöker få dig att tänka och tro på ett verklighetsfrämmande sätt.
Så vilka uppgifter rörande William Herrmann är det då granskningskommissionen vill att vi ska slänga bort, ignorera och förkasta som informationssvindleri? Är det något som kanske har med något att göra av de andra journalister ute i världen kopplar till Palmemordet? I samband med William Herrmann, som granskningskommissionen sorterar in under SIA, så kan vi bara ta del av inledningen inför de spår som har med det hela att göra. 5,1 avsnitt ha SIA. Allmänt. Uppslag där SIA eller personer med anknytning till SIA utpekas för att ligga bakom mordet på Olof Palme har i PU-materialet samlats under ett särskilt avsnitt benämnt SIA ha, vilket är ett underavsnitt till politiska motiv H. Avsnittet om SIA består av ett 40-tal uppslag. Av dessa utgör de allra flesta tips från privatpersoner som av en eller annan anledning tror att SIA eller SIA tillsammans med annan sammanslutning såsom israeliska underrättelsetjänsten, brittiska underrättelsetjänsten, den svenska säkerhetspolisen, Baseballligan med flera ligger bakom mordet. Utmärkande för dessa tips är att övervägande delen inte innehåller någon konkret information om gärningen, gärningsmannen, eventuella medhjälpare etc. utan mera är av den karaktären att de innehåller teorier och gissningar om varför SIA skulle kunna ligga bakom mordet. Motiven som anges är mycket skiftande. Som exempel kan nämnas att Olof Palme inte fört en tillräckligt USA-vänlig utrikespolitik, att han försökt framkasta en tredje världsekonomi vilket skulle göra tredje världen ekonomiskt oberoende, att han kritiserat Vietnamkriget, att han haft kontakter med Yassir Arafat och att han varit farlig för dåvarande presidenten Reagans Nicaragua-politik. Ett 10-tal tips rymmer mer konkret information och har lett till att PU företagit viss utredning. Några har medfört relativt omfattande utredningsåtgärder. Detta gäller framför allt 3 uppslag i Ivan B, DSKP2-telegrammet och William H. Merparten uppslag, ett 30-tal, har knappast föranlett någon utredning alls, eftersom tipsen är av det slag som inte går att följa upp, det vill säga det rör sig om rena spekulationer eller lösa hypoteser. Uppenbart förminskande av kommissionen, som menar att det som har med SIA att göra bara är teorier och gissningar om hur SIA skulle kunna vara inblandade. Som tur är i alla fall William H. ett av de spår som Palmeskenutredningen gjort relativt omfattande utredningar kring. Märkligt att telegramspåret var väl utrett, men att inte ens källan om Bush var refererad i boken som omnämns. Vi går sedan över på hur SIA-spåret, som har sina förgreningar i Palme, Bofors och vapen, utreddes av Palmeskenutredningen och hur stöttande myndigheter har hanterat allt. Många kanske kommer ihåg hur New York Times-journalisten Richard Reves, i hans artikel, hur han kritiserade utrikesdepartementet för att inte ens vilja gräva i uppgifter rörande Iran. Förfrågan till UD angående SIA. Den 30 maj 1988 sände PUs biträdande spaningschef Ingemar Krusell en skrivelse till UD, kanslirådet Nils G. Rosenberg. I skrivelsen efterfrågade PU en skriftlig redogörelse med svar på ett antal frågor. Skrivelsen hade följande lydelse: under den pågående förundersökningen och spaningarna efter gärningsman Alt. Gärningsmän vid mordet på statsminister Olof Palme har SK spaningsuppslag inkommit beträffande olika utländska underrättelsetjänster. För den kriminalistiska bedömningen av spaningsuppslagen krävs en mera ingående kännedom om underrättelseorganisationernas status i relation till regering och parlament, deras organisation och sätt att arbeta med mera. Detta gäller BLA-SIA, en organisation som för en oinvigd framstår så som en stat i staten och omspunnen av myter vad beträffar dess verksamheter. I spaningsunderlaget i mordfallet Olof Palme förekommer det under avsnittet H425 en rad spaningsuppslag, i vilka SIA angives på ett eller annat sätt ha initierat mordet. Dessa ger mindre anledning till konkreta misstankar utan fastmera till hypotetiska antaganden om möjliga motiv. Det har ifrån den svenska säkerhetspolisens sida, RPSSEC, anförts att det skulle kunna vara till fördel för utredningen i ärendet belysandet av SIAs verksamhet om ministern vid svenska ambassaden i Washington lämnade sin syn på organisationen.
Åberopande dagens telefonsamtal hemställes om en skriftlig redogörelse såsom svar på följande frågeställningar. 1. Vilken status intager SIA idag i relation till regering och parlament? 2. Har SIA genom konstitution eller eljest tilldelats någon fristående status i exekutivt hänseende i säkerhetsfrågor eller vid utformandet av sin policy i politiska frågor? 3. Vilken är SIA:s främsta uppgift idag och hur är dess verksamhet organiserad? 4. Hur såg USA på Sverige och svensk politik vid tidpunkten för mordet på statsminister Olof Palme? Frågan ställdes mot bakgrund av de markeringar som gjorts från USAs sida under Vietnamkrigets dagar, hemkallande av ambassadören med mera. 5. Vilken inriktning kan man presumera att SIA hade för sin verksamhet i Sverige vid mitten av 1980-talet? 6. Fanns det i början av år 1986 någon anledning för USA och dess underrättelseorgan SIA utifrån en objektiv bedömning att i personen och politikern Olof Palme ser en sådan fara för de egna intressena att ett undanröjande av honom låg nära till hands? 7. Är det utrikespolitiska perspektivet frekvent så som företeelse att stormakternas underrättelseorganisationer undanröjt RESP? Låtit undanröja för en politiskt obekväma personer i statsledande funktion. Frågan ställes utifrån den idag ofta förekommande invändningen att ifrågavarande stormakts godvillförluster vid uppdagandet av dess underrättelseorganisations gärningsmannaskap är betydligt större än de eventuella fördelarna av att personen i fråga undanröjts. 8. Följdfråga till frågorna 6 och 7. Skulle enligt UD:s bedömning någon stormakt, exempelvis USA genom SIA vid svaret ja på fråga 6, vara beredd att undanröja en statsledande politiker, oaktat risken för en stor godvillförlust? 9. Har utrikesdepartementet och dess tjänstemän vid svenska ambassaden i Washington erhållit eller erfarit någon form av reaktion från icke-officiellt amerikanskt håll efter mordet på Olof Palme, av vilken slutsatser skulle kunna dragas om till exempel SIA-inblandning vid mordet? Vid kommissionens granskning av handlingar förvarade hos UD framgick att skrivelsen föranlett dåvarande kabinettssekreteraren Pierre Schori att den 7 juni 1988, det vill säga några dagar efter att den SK Ebbe Carlsson-affären brutit ut, ta kontakt med dåvarande chefen för säkerhetspolisen Sune Sandström. Schori framhöll, enligt vad som antecknats hos UD, det tveksamma i beställningen var efter Schori och Sandström överenskom att skrivelsen kunde lämnas utan avseende. Det finns heller ingen svarsskrivelse på denna förfrågan registrerad i PM-materialet. Vi går sedan även igenom telegramspåret, vad kommissionen skriver om det i detalj, och sedan kommer in på William Herman. Det är SKP2-telegrammet. I en i Dagens Nyheter den 31 januari 1989 publicerad artikel uppgav Lennart F. att han i den danska månadstidningen Press läst om intressanta uppgifter rörande mordet på Olof Palme. Uppgifterna skulle tyda på att SIA haft med mordet att göra. En person, Licio G., beryktad ledare för ett fascistiskt brödraskap, italienska P2-logen, skulle 3 dagar före mordet ha skickat ett telegram till Philip G., en avpoliterad profascist, som skulle vara en av president George Bushs närmaste medarbetare. Telegrammet skulle i svensk översättning lyda: var god informera vår vän att det svenska trädet kommer att fällas. Enligt Press hade historien om telegrammet berättats i ett amerikanskt radioprogram, till Bill Moran Show, den 17 september 1988 av en person som i programmet presenterades som högt uppsatt CIA-agent. Den föregivna agenten skulle ha bekräftat att telegrammet om det svenska trädet syftat på mordet på Olof Palme. I april 1989 identifierade PU Lennart F. varken denne, Licio G., Philip G. eller telegrammet var kända av säkerhetspolisen. Licio G. visade sig emellertid förekomma i ett antal tidningsnotiser. Ur dagspressen 1981 inhämtades uppgifter om att Licio G 1976 bildade P2 eller propaganda sedan han uteslutits ur Italiens största frimurarorden. P2 sades vara ett högerextremistiskt hemligt ordenssällskap med höga ämbetsmän, bland annat militärer, domare och företrädare för underrättelsetjänsten som medlemmar.
P2 misstänktes bland annat för att ligga bakom det bombattentat som 1980 krävde ett stort antal dödsoffer i Bologna. Av notiser framgick också att Licio G skulle ha gripits i Schweiz 1982, rymt 1983 och i augusti 1987 anmält sig frivilligt för den schweiziska polisen. I slutet av november 1989 skickade PU via Interpol en förfrågan till FBI, bland annat angående innehållet i radioprogrammet till Bill Moran Show. PU efterhörde vidare möjligheten att hålla förhör med CIA-agenten och Philip G, om det fanns någon sådan person. Under vårvintern 1990 lämnade journalisten och la uppgifter som rörde detta uppslag. Han försåg PU med utländska tidningsartiklar och uppgifter han själv fått fram. Olle A's uppgifter innefattade bland annat följande. Författarinnan och före detta Vita huset-medarbetaren Barbara H var en av dem som medverkat i radioprogrammet till Bill Moran Show. Hon var en person som per telefon intervjuat den högt uppsatte CIA-agenten, som kallade sig I. Barbara H har skrivit boken Oktober surprise, vilken handlar om den SK-Iran-Contras-affären. Agenten I, som också kallat sig Racine eller Rosine, skulle enligt Olle A vara identisk med Oswald eller Oscar W. Vid ett senare tillfälle uppgav Olle A att Racine eller Oscar W egentligen hette Ibrahim Racine och arbetade som journalist vid den judiska tidskriften Semit i Frankfurt am Main. Andra uppgifter som Olle lämnade var att chefen för CIA, William Casey, för en amerikansk journalist nämnt att CIA hade haft ett arbetsnamn på mordet på Olof Palme, Pantera Uncia, Snöleopard, och att Michael Townley, som var känd för att ha planerat och utfört flera attentat, varit i Stockholm veckan innan Olof Palme mördades. Uppgiften om Michael Townley hade Olle A fått vid en telefonintervju med Racine. I slutet av maj 1990 erhöll PU via Interpol vissa svar från FBI på den förfrågan som gjorts i november 1989. FBI bekräftade att radioprogrammet La Live with Bill Moran sänds den 17 september 1988. Följande personer hade, förutom programledaren, varit närvarande i studion. Barbara H, författare till boken Oktober surprise och tidigare Vita huset-medarbetare. En radiojournalist samt ytterligare en person som endast deltagit i mindre omfattning. En kontakt till Barbara H hade dessutom varit närvarande per telefon. Denna person kallade sig själv Mr. Racine. Förutom dessa upplysningar bifogades inspelningar av programmet samt ett exemplar av boken Oktober surprise. I juli 1990 finns en anteckning registrerad där det sägs att Italiens president Cossiga, enligt uppgifter i massmedier samma dag, hade beordrat en undersökning av italienska hemliga frimurarlogen P2. Orsaken till undersökningen skulle enligt medierna vara att i italiensk tv under juni/juli förekommit uppgifter som gjort gällande att P2 i samarbete med CIA bland annat utfört mordet på Olof Palme. Uppgifterna skulle ha förts fram av före detta CIA-agenterna Dick B och Racine, vilken uppträtt maskerad. Båda skulle ha känt till det SKP2-telegrammet. Samma dag sände PU en påminnelse till FBI om den förfrågan som gjorts i november 1989, eftersom man dittills bara delvis erhållit svar. Följande dagar hade PU via UD täta kontakter med Sveriges ambassad i Rom. PU erhöll president Cossigas brev i svensk översättning, inspelningar av tv-intervjuerna med Dick B och Racine. En person vid svenska ambassaden besökte pressekreteraren på sektionen för inrikespolitiska frågor. Den uppgav att USA på alla nivåer via CIA direkt och via amerikanska ambassaden försäkrat att Dick B aldrig varit engagerad av CIA. Beträffande det motiv som förts fram för mordet på Olof Palme, dennes kännedom om den SK-Iran-Contras-affären, försäkrades att åtskilliga regeringschefer runt om i världen hade haft samma kunskaper om skeendet som Olof Palme, varför detta motiv inte var hållbart. Hela programserien som sänds i italiensk tv var enligt pressekreteraren skräddarsydd av kommunister. Igen till uppslaget fogad intervju med Racine, publicerad i Aftonbladet den 28 juli 1990, uppgav denne bland annat att Olof Palme mördades för sin kännedom om Iran-Contras-affären.
Att Olof Palme själv varit CIA-agent och att Lockerbie-attentatet skulle ha varit riktat mot den svenske FN-kommissarien Bernt Carlsson på grund av att denne visste lika mycket som Olof Palme om Iran-Contras-affären. Från Sveriges ambassad vid Heliga stolen i Rom meddelades i augusti 1990 att statssekretariatets italienansvarige om Licio G uttalat att det inte var typiskt för Licio G att ge sig på en internationell inflytelserik vänsterledare. Den hade tidigare verkat i Sydeuropa, Främre Orienten och Latinamerika. Vid denna tid skickade PU via Interpol ytterligare en påminnelse om sin förfrågan till FBI, nu till amerikanska ambassaden i London. I september meddelade man därifrån att en redovisning skulle sändas inom kort men att den inte innehöll så mycket av värde. I samband med ett annat ärende hos BKA i Meckenheim hemställde PU i september 1990 om en preliminär undersökning av en person med namn Racine eller Oswald W. Enligt de tyska myndigheterna fanns ingen person med någondera namnet registrerad. Inte heller fanns det i Frankfurt någon judisk tidskrift, något tryckeri eller något förlag med namnet Semit. Från judiska församlingen i Frankfurt erhölls uppgift om att en tidskrift med namnet Semit fanns i Dreit. Den skulle förläggas av en firma E. Weiss. En utredningsman vid PU ringde till förlaget. På fråga om herr Racine träffades uppgav den som svarat att han inte var där. Personen ändrade sig därefter och påstod att det överhuvudtaget inte fanns någon Racine där. I oktober 1990 upprättade PU en sammanfattning av ärendet. Handlingen bär rubriken till US justitieminister och hänger troligtvis samman med en i januari 1991 registrerad handling där civilministern Bengt K. Johansson tackade amerikanska myndigheter för en hjälp de svenska utredarna fått. Dessemellan, den sista december 1990, slutredovisade FBI sitt svar på PUS frågor. Beträffande Mr. Rosine eller Mr. I hade denne under programmet La Live vid Bill Moran uppgivit att han varit anställd vid CIA sedan 1965. Enligt FBI var denna uppgift inte riktig. FBI som undersökt både namn och röst hade inte hittat någon överensstämmelse med personer anlitade av CIA. Mr. Rosine hade under programmet inte heller nämnt någonting om vem han fått kännedom om telegrammet av eller om han sett det själv. Eftersom det förekommit uppgifter om att Mr. Rosine skulle ha fått uppgift om telegrammet genom Paul W. konstaterade FBI att denne var en högt uppsatt person inom maffian. Någon Philip G. hade aldrig arbetat inom George Bushs administration. Däremot hade FBI under 1990 hållit förhör med en 83-årig man med detta namn. Denna hade berättat att han vid ett tillfälle i samband med en social tillställning många år tillbaka träffat Licio G. Han kände inte till något telegram om ett svenskt träd. Inte heller kände han igen namnen Oswald W, Mr. Rosine, Mr. I, Paul V eller Barbara H. I februari 1991 skickade PU via Interpol en ny begäran om utredningsåtgärder i USA. PU uppgav det att man fått uppgift, oklart varifrån, vår A&M, om att brigadgeneralen George C., som utfrågats vid utskottsförhör i samband med Iran-Contras-affären i egenskap av Oliver Norths närmaste man, var identisk med Mr. I, Mr. Rosine, Oswald W och Ibrahim Racine. George C. skulle enligt PU uppträda som chefredaktör för tidskriften Semit. PU önskade besked om uppgifterna var riktiga. Under samma månad skickade PU ett antal frågor till en kontaktperson på Ministero dell'Interno i Italien. Kontaktpersonen tillfrågades bland annat om agent Ciro, vilken uppträtt i den italienska tv-programserien, var identifierad, om det i den italienska utredningen framkommit uppgifter som berörde påståendet att Licio G till Philip G skickat ett telegram om att det svenska trädet kommer att fällas och om Licio G förhörts beträffande uppgifterna om telegrammet. I mars inkom svar från kontaktpersonen. Den uppgav att man inte lyckats identifiera agent Ciro alias Hinraimer, men att amerikanska myndigheter trodde att denne var vapenhandlare. Beträffande Licio G uppgavs att den inte förhörts av italienska rättsinstanser, men att utredningen om P2-låsen fortsatte.
Under hösten 1991 återkom FBI till PU i flera omgångar. Uppgifterna om George C. kunde inte bekräftas eftersom information om den liksom om Ibrahim Racine och Mr. Rosine saknades. Däremot hade FBI lyckats få fram relativt utförlig information om Oswald W. Den hade 1953 arresterats för att falskeligen ha utgett sig för att vara officer. 1971 hade en informatör uppgett att Oswald W. försörjde sig på att förse kriminella personer med falska ID-handlingar med mera. Under brottsutredningen hade en person med nära kännedom om honom beskrivit honom som har self-admitted kompulsive liar. Samma år, det vill säga 1971, hade han arresterats av Scotland Yard för utpressning. 1984 hade han varit misstänkt för narkotikabrott. Vid ett tillfälle hade han utgett sig för att vara special deputy sheriff. 1985 hade han dömts för narkotikabrott till 6 års fängelse. Beträffande Paul V. uppgav FBI att den suttit fängslad från den 1 januari 1985 och fram till efter mordet på Olof Palme. En lista över de fängelser Paul V. suttit på under denna period, liksom över de officiella besök han haft, skickades över till PU. I april 1992, slutligen, ingav förundersökningsledningen en framställan om internationell rättshjälp i brottmål till Stockholms tingsrätt. I denna hemställdes att tingsrätten genom UD skulle uppdra åt vederbörande judiciella myndighet i Tyskland att identifiera 2 personer och hålla förhör med dem. Personerna det gällde var George C., chefredaktör för tidskriften Semit, och Christina W. i Dreit. Som anledning till begäran angavs att PU erhållit uppgift om att en telefonintervju med Ibrahim Racine, troligen identisk med George C., hållits på visst telefonnummer som Christina W. i Dreit skulle inneha. Stockholms tingsrätt beviljade framställningen. I slutet av november 1992 inkom 2 promemorior via Sveriges ambassad i Bonn. De hade upprättats av tyska polismyndigheter. Av den ena promemorian framgår att polisen hade lyckats identifiera Christina W. som österrikiska medborgaren Christa W. Hon sades ha bott i Frankfurt am Main fram till månadsskiftet maj-juni 1992, då hon återvänd till Österrike, där hon skulle bo under en viss angiven adress. Polisen hade också varit i kontakt med en Christian H. i Dreit, som nu innehade det aktuella telefonnumret. Enligt Christian H. hade Christa W. varit den enda innehavaren av telefonnumret under de 6 sista månaderna 1991. I promemorian angavs slutligen att man inte hade anträffat någon person med namnet George C. Av den andra promemorian framgår att SEM-IT-förlagets firmatecknare varken kände till någon Philip G. eller någon George C. Däremot hade förlaget under perioden 1989 till 1991 haft 3 amerikanska medborgare korttidsanställda som redaktörer. En av dessa hette Oswald W. Så vad skrev då granskningskommissionen om denna William H., när nu Barbara H. tagit med uppgifter från honom i sin bok? William H. I juli 1991 kontaktade Mogens E. från Danmark PU. Mogens E. berättade att han hade en person hos sig, Bill. Bill skulle vara amerikan och ha anknytning till underrättelsetjänsten. Han skulle ha varit involverad i Irangate. Enligt Mogens E. skulle Bill ha blivit tillfrågad av journalister om sin kännedom om mordet på Olof Palme. Bill hade dock bestämt sig för att prata med PU först och ville nu bli förhörd i Danmark. Efter en kontakt med polisen i Roskilde samma dag fick denna i uppdrag att fastställa Bills identitet och om möjligt göra en trovärdighetsbedömning av honom. Följande dag hörde Roskilde-polisen av sig och meddelade att man sammanträffat med Bill. Denna hade legitimerat sig som amerikanske medborgaren William H. William H. hade uppgivit att han blivit häktad och dömd i London i samband med Irangate och Oliver North-affären. Enligt Roskilde-polisen hade han gjort ett vederhäftigt och trovärdigt intryck. Härefter bestämdes att PU skulle närvara vid förhör med William H. i Roskilde.
Förhöret ägde rum i slutet av juli 1991 och från Sverige närvarade också en utredningsman som arbetade med Boforsaffären. William H. berättade bland annat följande. Han hade i januari 1988 fått en förfrågan från svensk TV om han ville hjälpa till att få fram sanningen om Robot 70 i Iran. Han visste inte hur hans namn blivit känt i sammanhanget. Därefter hade han fått flera förfrågningar om han ville medverka i intervjuer, vilket han avböjt. William H. uppgav att han tidigare hade varit militär med överstesrang. Han hade varit verksam inom militära underrättelsetjänsten och inom CIA, där han var kontrakterad agent fram till 1985. Hans arbetsuppgift hade företrädesvis bestått i att skaffa fram information om vad andra länder hade för slags vapenarsenal. Detta hade lett honom in i vapenhandeln och i slutet av 60-talet hade han under 3 år varit biträdande militärattach i Iran. Under denna tid hade han lärt känna många iranska affärsmän. När den iranska revolutionen startade 1979 engagerade sig samtliga hans vänner i denna. En av hans närmaste vänner, som varit direktör i ett större företag, blev efter revolutionen verkställande minister i revolutionsrådet. 1980 kontaktades han av denne vän, som undrade om han hade möjlighet att anskaffa vapen. William H. hade svarat att han kunde göra detta under förutsättning att han erhöll tillstånd från USAs regering. Därefter medverkade han vid flera affärer mellan Iran och Brasilien, som var ett stort land inom krigsindustrin. Washington hade ingen invändning eftersom USA inte var direkt inblandat. Efter en tid ville Iran ha Taurobotar. William H. hade sagt att han kunde ombesörja detta, men att han inte ville bli inblandad eftersom han inte kände till de exakta relationerna mellan USA, Iran och Israel. Israel var det land som alltid skeppade vapen till Iran, ibland bakom ryggen på alla. Enligt William H. gjorde Israel detta för att finansiera sin underrättelsetjänst. Härefter kom USA att via Israel skeppa krigsmateriel till Iran. Det sades att det inte var fråga om offensiv utrustning utan bara om reservdelar. Åtskilliga NATO-lager kom på detta sätt att tömmas. William H. kom så småningom att fungera som Irans bagman, det vill säga den som skulle sköta betalningarna för vapenleveranserna. Betalningarna till Israel och USA skulle ske via Genève, Zürich eller Cayman Islands. I iraniernas instruktioner till honom ingick att han inte fick betala något förrän han inspekterat respektive leverans. Vid en inspektion av en leverans som skulle ske i mars 1985, omfattande 2000 Taurobotar, visade det sig att varorna från USA var försenade. Israel ville trots det ha betalt. I anledning härav mötte William H. vid flera tillfällen premiärministern Simon Peres särskilde rådgivare, en högt uppsatt person inom den israeliska säkerhetstjänsten. Vid ett tillfälle hade den sagt att USA och Israel aldrig skulle acceptera att något annat NATO-land eller Sverige skulle sälja vapen till Iran, utan i så fall skulle de göra allt för att stoppa detta. Enligt William H. hade en stor vapenspion i Europa redan under 1984 tecknat ett avtal med Bofors om försäljning av 10 batterier Robot 70 till Iran. Leveransen skulle gå via Sydkorea och William H. hade själv sett avtalet. Det fanns dessutom ett signerat kontrakt mellan Sverige och Iran om försäljning av 150 fältbitsar. William H. uppgav vidare att han i maj 1985 hade arresterats i London eftersom han i hans hotellrum hittat 300 000 till 400 000 förfalskade sedlar. Det framgår inte i vilken valuta. Sedlarna hittades vid en husrannsakan och hela händelsen var, enligt William H., iscensatt av CIA i samarbete med Mi-5 och Mi-6 i syfte att få bort honom. William H. dömdes till 22 månaders fängelse. Han fick kännedom om mordet på Olof Palme först efter flera månader och han tänkte direkt att detta var ett verk av CIA och den israeliska underrättelsetjänsten eftersom Sverige genom Bofors levererat vapen till Iran. Efter fängelsevistelsen sändes han till en kamp i USA. Han frigavs i september 1989. Härefter hade han fått uppgifter om Palmemordet.
Ordern om att Olof Palme skulle mördas kom troligen från Washington. CIA gav i augusti-september 1985 israeliska underrättelsetjänsten i uppdrag att mörda Olof Palme just på grund av Bofors kontrakt med Iran om leverans av 150 fältbitsar. Den israeliska underrättelsetjänsten lejde en palestinier för att utföra mordet. Denna person mördades själv strax efter mordet antingen i Sverige eller i Danmark. Sannolikt var även den svenska underrättelsetjänsten inblandad i mordet eftersom Olof Palme var utan livvakter mordkvällen och någon uppenbarligen känt till att han skulle gå på teater med sin hustru den kvällen. William H. uppgav att han kände till namnen på mördaren och på den som givit den order om att utföra mordet. Polisen skulle efter förhöret kontakta William H.s ombud i Sverige, advokaten Henning S., vilken skulle lämna ifrågavarande namn. På särskild fråga om William H. kände till det SKP2-telegrammet Lisio G, Filip G, Racine, Rosine eller Oswald W svarade han att han endast hört namnet Oswald W förut och att denna person skulle arbeta inom den israeliska underrättelsetjänsten. Efter förhöret med William H., som alltså hölls i juli 1991, började PU arbeta med detta uppslag. Man tog kontakt med Henning S. och fick vissa namnuppgifter, bland annat Nir och Mansoar M. Ingenting sades om vem av dem som var gärningsman respektive den som givit ordern. Följande dagar tog William H. kontakt med PU vid flera tillfällen. Vid ett tillfälle uppgav han att han varit i kontakt med journalisten Peter S. som berättat att Lisio G betraktades som en internationell vapentjuv knuten till maffian. Peter S. hade haft en hel akt om Lisio G och det SKP2-telegrammet. Enligt William H. skulle det redan i augusti 1984 ha träffats avtal om att Olof Palme skulle man ta hand om. Anledningen till att telegrammet var ställt till Filip G. skulle vara att bokstäverna NIR i omvänd följd finns i Filip Gs efternamn. I telegrammet skulle finnas ytterligare ett kodat meddelande som William H. ännu inte lyckats dechiffrera. Ni skulle ha befunnit sig i USA vid tidpunkten för mordet och det skulle således ha varit Mansoar M. som varit gärningsman. PU tog kontakt med Olof Palmes personliga advokat. Den hade tidigare förhörts och då berättat att Olof Palme strax före mordet talat om att han trodde sig ha funnit en möjlig förhandlingsväg som FNs fredsmäklare i kriget Iran/Irak. Nu tillfrågades advokaten om Olof Palme sagt något ytterligare om detta. Det hade han inte. PU diskuterade också med advokaten, som tillika var ombud för Martin Ardbo, direktör på Bofors, om denne kunde tänkas ha någon information i saken. Advokaten kontaktade senare PU och berättade att han sammanträffat med Martin Ardbo som inte hade trott sig kunna tillföra utredningen något. Martin Ardbo hade också sagt att uppgifterna om att Feldhaubitz 77 och Robot 70 skulle finnas i Iran verkade felaktiga. Under hösten försökte PU identifiera de personer som Henning S. lämnat namn på. För detta ändamål tog PU kontakt med dels Statens invandrarverk, dels Roskildepolisen som i sin tur kontrollerade danska register. I danska register hittades en iranier med namnet Mansour M. som kommit till Danmark i september 1984. Personen hade vistats i Sverige under en period men bodde nu i Köpenhamn. Ett fotografi av honom skickades över till PU. I ärendet finns en handling daterad den 24 oktober 1991 registrerad. Handlingen, som är ställd till UD, innehåller en kort beskrivning av ärendet och därefter ställs frågor om vem William H. är, om uppgifterna angående London-historien är riktiga och om hans uppgifter i övrigt är trovärdiga. Svar på frågan kom via Säkerhetspolisen, som uppgav att inget var känt om William H. Sommaren 1992 hörde en anonym person av sig till PU. Denne var mycket initierad i ärendet och uppgav att han personligen var skeptisk till de uppgifter som William H. lämnat. William H. hade enligt uppgiftslämnaren vissa intressen i Sverige och han kunde därför tänkas vilja deala med lämnad information. I augusti samma år fick PU fram en uppgift om att en israelisk regeringsmedlem, Amiram Nir,
skulle ha omkommit vid en flygolycka i Mexiko 1988. I april 1993, slutligen, kontaktade Robert H. se avsnitt HD Mellanöstern Inc. Israel, PU, och uppgav att William H. var villig att komma till Stockholm och lämna ytterligare upplysningar under förutsättning att PU betalade hans resa. PU avböjde erbjudandet. Kriminalinspektören Roland S., som var en utredningsman som sommaren 1991 får till Danmark för att delta vid förhör med William H., har vid samtal med kommissionen uppgivit att William H. var lite av en Ivan-typ. Hans uppgifter saknade trovärdighet. De byggde på spekulationer och påhitt. Agent F i april 1992 kontaktades PU av dåvarande pressekreteraren i statsrådsberedningen, Lars Kristiansson. Han hade erhållit uppgifter om att ett antal journalister höll på att utarbeta ett material som skulle gå ut på att ett organ inom NATO hade beordrat mordet på Olof Palme. Inom NATO fanns enligt uppgiftslämnaren 3 organ, ACC, ITAC och SOPS. En Mi-6 man, engelsmannen F., boende i en Stockholmsförort, och en ITAC-officer, en amerikansk pensionerad överste i Tyskland, skulle vara källor till följande uppgifter. Under 1985 planerades Olof Palmes förestående Moskvaresa. I samband med denna planering skulle handbrevskontakter mellan Olof Palme och Gorbatjov ha förekommit. Olof Palme skulle i ett handbrev ha gett uttryck för att han förordade en neutralisering av hela Norden. Detta skulle ha kommit till NATOs kännedom och vara det utlösande skälet till att NATO-organet SOPS beordrat mordet på Olof Palme. Det skulle finnas ett krypterat telexmaterial från Washington som bekräftade uppgifterna, och det SKP-2-telegrammet skulle sänds som ett led i denna händelse. Förutom uppgifterna ovan förekom en mängd detaljer om hur NATO skulle ha fått kännedom om handbrevens innehåll. PU lyckades genom en slagning identifiera danske medborgaren F. Vid ett förhör med denne i maj samma år berättade han att han under en flygresa träffat en journalist. De hade kommit att diskutera mordet på Olof Palme, och F hade då hittat på historien om handbrevet och hur detta kommit till NATOs kännedom. Svenska poliser dissar William H., medan danska poliser anser honom som mycket trovärdig. Vad säger det egentligen? Anonyma källor som hör av sig och ifrågasätter Williams uppgifter. Hur mycket är dessa värda, tänker ni? Är de till och med tillverkade av Palmeskenutredningen själva? Kan uppgifterna som William kommer med vara intressanta i sak? Om man bara byter ut Israel mot Sydafrika så kan förberedelser inför ett eventuellt mord ha påbörjats i august-september. Vilket skulle kunna stämma med händelserna på Kreta i september 1985. Skulle Williams uppenbara insikter om vapenförsäljningar faktiskt kunna stämma med hans roll i olika delar av händelseförloppet? Sedan kan man även försöka matcha alla uppgifterna med Arnolds uppgifter. Vid ett tillfälle hade den sagt att USA och Israel aldrig skulle acceptera att något annat NATO-land eller Sverige skulle sälja vapen till Iran, utan i så fall skulle de göra allt för att stoppa detta. Enligt William H. hade en stor vapenspion i Europa redan under 1984 tecknat ett avtal med Bofors om försäljning av 10 batterier Robot 70 till Iran. Leveransen skulle gå via Sydkorea, och William H. hade själv sett avtalet. Det fanns dessutom ett signerat kontrakt mellan Sverige och Iran om försäljning av 150 fältbitsar. Låter inte detta precis som om mycket av det som hände? Är det så att Palme visste att USA aldrig skulle godkänna vapensmugglingar till Iran och fick därför via mycket smutsiga vägar se till att leverera Robot 70 till Iran via andra konstiga vägar? Ett litet slutet sällskap av en rikspolischef, en Säpo-chef, en sociopolitiker och en polischef i Malaysia. Att detta redan skulle ha börjat i en liten omfattning redan 1984 kan såklart också stämma med det rimliga i att man först testar både vapen och de märkliga omvägarna till slutdestinationen innan det kommer en mycket större beställning på 400 stycken 1985. Märk också att de uppgifter om antal och andra lätt kontrollerbara detaljer stämmer mycket väl. Därför måste man alltid syna informationen i detalj för att göra en bedömning av trovärdigheten i uppgifterna. Sedan måste inte allt vara sant.
Det går såklart att blanda in medveten felaktig information eller att William har missförstått eller fått fel information presenterad för sig. Det är dock i uppgifterna som ledtrådar kan finnas. Har han verkligen sett ett papper på något så kan det vara mer värt än att han själv gissat eller hört av någon annan. Även papper kan såklart vara förfalskade, men då är det ofta förfalskade på flera punkter, speciellt om de ska vara vilseledande. Då hade exempelvis antal kunnat vara justerat för att förminska de verkliga uppgifterna om vad som hänt. Sedan måste man alltid, som jag så många gånger har försökt förmedla i folkbildningens tecken, att man måste försöka sätta sig in i en persons kontext. Ofta baserat på vad som finns i informationen. Vad är egentligen informationssvindleri? Vad skulle motivet från William H. vara att svindla med informationen? Är det för ekonomisk vinning? Var det trots allt så bara att William vill ha en flygbiljett betald för att komma och berätta vad han visste? Det var ju aldrig så att han krävde 1 miljon för att berätta något. Han hade fått många erbjudanden om att berätta, men tackat nej. Det verkar alltså inte som han har det motivet. Han ville alltså bara ha ersättning för sina reseutlägg. Varför ska han då stämplas som informationssvindlare? Här går att dra paralleller för hur de även hanterade Bertil Vedin, som själv hörde av sig till den mörkläggande Palmeskenutredningen för att hjälpa till att försöka bidra med det han visste, eller trodde om saker som han var väldigt kunnig inom. Var Palmeskenutredningen intresserade av det? Nej. För de ville hålla de personerna som de redan visste kunde tillföra verklighetsförankrad och viktig och relevant information borta från skenutredningen. Blir det inte tydligt för alla att när man har en insatt uppgiftslämnare som kommer med konkreta uppgifter så är det svårt att bara vifta bort. Det man kan göra är att ge sig på den som lyfter fram det och misskreditera uppgiftslämnaren. Är det ett ovanligt grepp? Ni minns väl säkert hur det gick till när jag gav med på mobbtrion på Walls blogg och lyfte fram konkreta belägg för vad Göran Björkdahl och Stocklassa presenterade i sin serie om Sydafrika. Då var det min anonymitet, att jag inte hade respekt för polisen, Säpo, eller att jag inte besatt okunskap i hur dessa organisationer arbetar. Det var rakt igenom misskreditering, förminskningar, idiotförklaringar och påhopp, även om det jag skrev var innehållsrikt och relevant i diskussionen. Det är denna form av gaslightning och ad hominem-attacker som etablissemanget ägnar sig åt och numera blir så enkla att se igenom. Tiderna förändras och folk blir mycket väl medvetna om vad som pågår. Det är därför en rapport från en granskningskommission från 1999 är så enkel att genomskåda när man vänder på vad de vill att du ska tycka. Det räcker alltså nästan bara att förstå att de som hämtar resonemang eller slutsatser från kommissionerna är mörkläggare. Hämtar man bara fakta eller data om vad som faktiskt finns i utredningen så kan det vara en tillgång i att börja leta vidare i. Nu är allt detta till stor del bara beroende på Arnold Sundqvists otroliga berättelse om vad som hände under 1985-86. Hur den mycket enkelt kan kopplas till allt det tidigare som skett. Det är nu det så lätt att lägga klart pusslet och samtidigt lägga det parallella mörkläggningspusslet som beskriver hur svenska myndigheter och dess företrädare totalt har blåst sin egen befolkning i vad som hände runt Palmemordet. För att utvidga även andra omständigheter läser vi även lite till om vapensmuggling, när vi även kommer in på vad som kan ha hänt med andra grävande journalister, som Katz Falk. Uppgifter vi kommer att knyta an till mer framöver och därför redan nu redogör för vad kommissionens rapport har att redovisa om. I sammanställningarna ingår också sammanfattningsvis vad William H. CSI-avsnittet uppgivit angående ett påstått kontrakt om leverans av Boforsvapen till Iran under samma tidsperiod. I sammanställningarna, som är relativt omfattande, sägs bland annat att Henrik W. har indicier på att Bofors våren 1985 planerade att sälja 400 Robot 70 via Singapore till Iran. Vid en jämförelse mellan Henrik W.s och William H.s uppgifter konstaterar utredningsmannen att olikheterna är påfallande. Enligt Henrik W. skulle motivet för mordet på Olof Palme kunna vara att denne stoppat en vapenleverans till Iran.
Iran skulle i så fall ligga bakom mordet. Enligt William H. skulle motivet istället vara att Sverige exporterade vapen till Iran, vilket USA och Israel inte kunde acceptera. CIA och Mossad skulle därför ligga bakom mordet. I november 1991 inkom ytterligare omfattande material från Henrik W. Materialet består av ett kalendarium över händelser rörande Bofors påstådda vapenaffärer med Iran. Sammanställning upprättad i Boforsutredningen, registrerad i PU 1992. I april 1992 registrerades i PU en sammanställning upprättad i Boforsutredningen av spaningsledaren Bengt B. och utredningsmannen Bengt P. Sammanställningen, som upptar uppgifter som kan tyda på att leveranser av krigsmateriel förekommit till Iran, är daterad i november 1986. Sammanställningen i original skickades efter upprättandet till länspolismästare Hans Holmér. Originalet förvaras enligt anteckning i Holmers SK-UD-perm. Sammanställningen omfattar 5 sidor och upptar uppgifter under 21 punkter från 6 av varandra delvis oberoende källor. Slutsatsen som Bengt B. och Bengt P. drar är att det inte kan uteslutas att vissa uppgifter är riktiga. Övriga uppslag Carl Fredrik Algernons död. Krigsmaterielinspektören Carl Fredrik Algernons död berörs på flera ställen i avsnittet men behandlas främst i 2 uppslag. I juni 1988 har PU registrerat 3 handlingar från Boforsutredningen rörande Algernons död. 2 av dem innehåller uppgifter som utredningsmannen Bengt P. erhållit vid samtal med byråchefen Christer Ekberg vid Säkerhetspolisen i oktober 1987. I den första handlingen redogör Christer Ekberg för hur han den 15 januari 1987, klockan 21.00 i egenskap av jourhavande polischef vid Säkerhetspolisen meddelades att Algernon omkommit vid T-centralen. Han hade ringt upp såväl Carl Johan Åberg som Jörgen Holgersson och senare samma kväll sammanträffat med Holgersson och tekniker i UDHS lokaler. Man hade företagit en ytlig teknisk undersökning av Algernons tjänsterum och därefter förseglat dörren. Dagen därpå hade en noggrannare undersökning ägt rum. Därefter hade ansvaret lämnats över till Stockholmspolisen. Den andra handlingen innehåller uppgifter om att Ekberg via Holgersson fått veta att fru Algernon ville ha ett sammanträffande med Boforsutredarna. Den tredje handlingen är ett protokoll över ett samtal som Bengt P. hållit med fru Margareta Algernon i oktober 1987. Margareta Algernon berättade bland annat följande. Hon trodde att maken omkommit genom en olyckshändelse. Han hade inte på något sätt uppträtt konstigt före händelsen varför hon inte trodde att han begått självmord. Så vitt hon kände till hade han inte heller blivit utsatt för hot eller liknande. Efter julhelgerna hade han legat hemma i förkylning under en veckas tid. Lördagen den 10 januari hade han trots förkylningen åkt in på ett möte med Anders Karlberg. Mötet hade enligt maken gällt en ny smuggelaffär, Oman. Torsdagen den 15 januari 1987 hade makarna som vanligt åkt gemensamt till sin arbeten. Maken hade berättat att han under söndagen skulle förrätta en tjänsteresa till Vålådalen. När de skilts åt hade hennes man sagt hej då, vi ses ikväll. Att hon trodde att hennes make fallit offer för en olyckshändelse förklarade hon med att han brukade vara ganska vårdslös i tunnelbanan och ofta stå nära perrongkanten. Han hade dålig hörsel på vänster öra, högt blodtryck, rester av förkylningsfeber i kroppen och ont i ett knä, vilket kunde ha bidragit till att han fallit ner på tunnelbanespåret. Dagen efter makens död hade en okänd man ringt. Mannen, som talat med utländsk brytning, hade sagt att det var Palmes fel att det hänt. Efter någon vecka hade hon fått ett liknande samtal. I mitten av september hade hon blivit kontaktad av Katz Falks mamma som berättat att Katz när hon försvann varit i färd med att avsluta en undersökning rörande vapenhandel och dataaffärer om Katz Falk, se nedan. Under samma uppslag finns en mycket kortfattad promemoria upprättad av Lars Jonsson, PU, i september 1996.
I promemorian sägs bland annat att utredningen kring Carl Fredrik Algernons död torsdagen den 15 januari 1987 klockan 17:54 vid T-centralen i Stockholm handlades av Polismyndigheten i Stockholm. Kammaråklagare Torsten Wolf beslöt den 17 februari 1987 att förundersökningen skulle läggas ned med motiveringen att gärningen ej utgjorde brott. Under det andra spaningsuppslaget finns en artikel ur tidningen Z nummer 6 1992 med rubrik Säpochef. Mordet på Olof Palme blev Algernons död. Artikeln är skriven av Henrik W. Bakgrunden till artikeln är en dagboksanteckning som Bengt B. gjort under Boforsutredningen. Anteckningen lyder vidare meddelade Ljungvall att han vid ett sammanträffande med Sven-Åke Hjälmroth, SEK, i mitten av september 1987 talat om Algernons dödsfall. Sven-Åke Hjälmroth hade då sagt att han hade uppgifter om att Algernon vid Palmes död förlorat ett viktigt stöd i sin verksamhet som KMI och därför inte orkat leva vidare i hetluften kring Boforsaffärerna. I slutet av juni samma år förhörde PU Sven-Åke Hjälmroth i anledning av tidningsuppgifterna. Sven-Åke Hjälmroths bestämda uppfattning var att han talat allmänt med Ljungvall och då lämnat en högst personlig uppfattning om vad som kunde ligga bakom Algernons död. Sven-Åke Hjälmroth reagerade över formuleringen hade uppgifter om, vilket han menade var alldeles fel. Han hade haft personlig kontakt med Algernon sedan 1976 och hade vid flera samtal med honom fått en känsla av att Algernon kände sig mer trängd av uppmärksamheten kring Boforsaffärerna efter Olof Palmes död. Journalisten Katz Falks död. Den 8 april 1997 inkom ett anonymt brev skrivet på engelska. I brevet påstods att det fanns ett samband mellan Katz Falks och Lena Grens död i november 1984 och Carl Fredrik Algernons död i januari 1987. Katz Falk och Lena Grens försvann i november 1984. De hittades sedan döda sittande i en bil i Hammarbykanalen i maj 1985. Sambandet skulle framgå av hemliga dokument från östtyska säkerhetstjänsten som kommit fram efter den tyska återföreningen. Enligt dokumenten skulle såväl Katz Falk och Lena Grens som Algernon ha blivit mördade. Katz Falk skulle ha mördats då hon undersökt en vapentrade som gick via Rostock. Hon hade dessförinnan erhållit vissa handlingar om denna vapentrade av Algernon. 2 av 3 mördare skulle leva i en by nära Berlin och byn skulle skyddas av videokameror med mera. En utredningsman vid RPS kriminalunderrättelsetjänst har samma dag som brevet kom in gjort en tjänstanteckning om att han pratat med Lars Jonsson, PU, som deltog i utredningen av Katz Falks död. Lars Jonsson hade uppgett att det rört sig om en olyckshändelse. Vidare har utredningsmannen antecknat att en kollega vid PU hade gått igenom utredningen kring Algernons död. Enligt denna hade Stockholmspolisen gjort en mycket grundlig och bra utredning av omständigheterna kring Algernons död och det fanns enligt utredarens mening ingen tvekan om att Algernon begått självmord. Att en mörkläggande Palmeskenutredning med Lars Jonsson i spetsen tycker att Algernons död är utredd borde inte komma som en överraskning. Det finns flera förhör med Lars Jonsson i Palmemordsmaterialet, så på vilken sida om mörkläggningen som han befinner sig är inte svårt att förstå. Vi har även Säpochefen Sven-Åke Hjälmroth som var i polisens sambandscentral under mordkvällen och som åkte hem på morgonen i tron om att mordet var löst när Holmér hade grävt fram den galne österrikaren. Tror ni verkligen att hans uppgifter har någon verklig bärning i denna kontext? Välkommen till granskningskommissionernas mörkläggande hantering. Men vi får också tacka den mörkläggande kommissionen och podden för att grävt fram boken Oktober surprise eftersom den är mycket relevant för Palmemordet. Men det tar vi upp mer om i kommande avsnitt.